Tja och välkommen till Hjälbys kök, Sven här. Idag har jag tänkt göra någon form av chickenburger, kycklingburgare. Det är rätt så snarlikt samma som finns på McDonalds, men nu blir det liksom ingen McDonalds-kopia. Victors chickenburger, hamburgerbröd, pulvermos. Ja, ni förstår ju själva att det här är helt och helfabrikat alltihopa rakt igenom. Det är klart från butiken eller fabriken och jag ska då sätta ihop en såsen. Jag har ju en hel massa majo och lite crème fraîche. Jag picklade grönsaker i kylen. Så det blir med lite bostongurka så är det. Det kan bli en snarlik remouladsås. Jag ska visa er. Pickles har jag tänkt använda mig av för att göra den här remouladen som jag vill ha som dressing. Det är gurka, blomkål, morot. Syltlöken tar jag inte med av ren respekt. En vass kniv och sen sätter jag igång och hacka. Det gäller att akta fingrarna. Man behöver dem tidigt till ett senare tillfälle. Nu anser jag att de picklade grönsakerna är nog hackade. En liten skål behöver man. Bostongurka vill jag ha i. Sätta i ungefär en matsked bostongurka. Crème fraîche. En två matskedar toppar det. Och blandar runt. Hellmans majo. Ja, nu finns det ingen annan för mig att välja på. Lika stora delar majo som crème fraîche. Crème fraîche var nu 34% i Hellmans majonnäs. Ja, den är ju fet redan som den är. Den här såsen, dressingen, kommer lätt hålla ihop. Några tag med vitpepparkvarnen. Och likaså salt. Mängden peppar så, ja det är ju en smaksak om man nu vill ha svartpeppar istället. Och smaka av. Yummy. Helt perfekt. Remoulad. Ställ in remouladen i kylen. Tänkte börja med rosta bröden. I med hamburgbröden i en het panna. Det är mest för att det ska bli lite yta på bröden. Under tiden sätter jag på då 5 deciliter kallt vatten. Det är ju till potatismosen. Pulvermos denna gång. Det är inte likt mig. Men nu ska det vara så enkelt som möjligt och då blir det så här.
kycklingburgare här. Ja, men jag tror att bröden blir lagom rostade så. Sänker plattan rejält. I med en klick smör. Kanske behöver en extra liten klick. I med de färdigpanerade djupfrysta kycklingburgarna. De ska ju stekas till de blir klara. Och vad då klara? Ja, jag tippar på cirka 4-5 minuter per sida. Vattnet till potatismoset kokar ju för fullt. Och här har jag då 1,5 deciliter potatismospulver från Felix. I med den där, vi släcker den plattan och sen ska det då röras runt. Men här är tapetklistret, potatismoset. Ja. Det är faktiskt helt okej. Det här potatismoset. Fast det är pulver. Det mättnar ju inte så mycket. Det är tur att det är lite mer mat i det här, va. Jag lägger på locket så får potatismoset hålla sig lite smått varmt så länge, medan hamburgarna, kycklingburgarna går klara. Ja, då är det dags att lägga upp. På med lite av dressingen på bröden. Tomat. Ja, om nu salladen ser lite latcho ut så beror det bara på en sak. Jag har green screen där och det gröna försvinner i bild. Det är inte mycket jag kan göra åt. Kycklingburgaren ovanpå. Sen tar vi en klick av dressingen där mellan. På med botten. Viola. Här har vi kycklingburgaren. Pulvermos. Grillkrydda måste man ha på pulvermoset. Här har vi den. Låt mig presentera pulvermos med en kycklingburgare, hemmagjord dressing, och dressingen är någon form av remoulad. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas det inspirerat att göra något helt fabrikat till middag som är så fruktansvärt enkelt att göra och gott. Får ni ha det. Tja!